En berättelse från min barndom när jag var liten. Jag kunde inte svenska. Jag minns att jag blev rädd varje gång jag hörde någon tala svenska. Språket kändes stort och svårt. Jag trodde att jag aldrig skulle förstå det. Men jag gav inte upp. Jag hittade ett sätt att börja lära mig. Lite i taget blev det bättre. En av de första sakerna var att lyssna på berättelser på svenska. I början förstod jag inte mycket. Men jag lyssnade varje dag. Jag började med enkla berättelser, djurhistorier eller små äventyr. Lite i taget förstod jag ord. De fick mening. Jag hörde orden tydligt och min rädsla blev mindre. Jag märkte att lyssnande var mycket viktigt. Lyssna är ett bra sätt att lära sig svenska. När du hör berättelser, sånger eller nyheter. Lär du dig nya ord. Du hör hur människor säger saker. Du vänjer dig vid ljudet av språket. Det hjälper dig att minnas ord och använda dem när du talar. Förr lyssnade jag ofta på barnhistorier eller enkla poddar på svenska. I början var det svårt. Men med tiden förstod jag mer. Därför råder jag dig att varje dag lyssna på musik, se tecknade filmer eller höra nyheter på svenska. I början är det svårt, men med tiden blir det lättare. Övning ger färdighet. En annan viktig del i att lära sig svenska är övning. Man säger att övning ger färdighet, och det stämmer. Jag övade varje dag. Det var svårt för jag kunde inte många ord. Men jag försökte. Jag talade med vänner även om jag gjorde många fel. Jag var inte rädd att tala. Fel är en del av lärandet. Det är okej att göra fel. Man lär sig av det. Det hjälper dig att tala bättre svenska, även om det bara är lite. Så oroa dig inte. Tala så ofta du kan. Läsning är också viktigt. Läsning är ett bra sätt att lära nytt. Man ser hur ord står i meningar. Man lär sig stavning och meningsbyggnad. Jag valde enkla böcker. Böcker med bilder hjälpte mig att förstå berättelsen. En bok om en hund hjälpte mig mycket. Den var enkel, men jag älskade den. Genom den berättelsen lärde jag mig många ord. Ju mer jag läste, desto bättre blev jag. Mitt råd är, läs så mycket du kan. Det kommer att hjälpa dig. Även skrivande är viktigt. Att skriva hjälper dig att öva ord och göra meningar. Jag skrev i ett litet block. Jag skrev om min dag, min familj eller mina drömmar. Jag gjorde många fel, men det gjorde inget. Det hjälpte mig att lära mig mer. Det gjorde mig säkrare. Du kan börja med små texter. Skriv om din dag eller ditt intresse. Ju mer du skriver, desto bättre blir du. Med tiden blir dina meningar längre. Skrivfel är normala. Att skriva varje dag hjälper dig att bli bättre. Även videor hjälpte mig. Videor är roliga och bra för lärandet. Man hör hur människor talar, man ser hur meningar byggs. Jag såg tecknade filmer. De talade långsamt och tydligt. Det hjälpte mig mycket. Jag upprepade ord som jag inte förstod. Så lärde jag mig uttalet. För nybörjare är tecknade filmer eller barnprogram mycket bra. Med tiden kan du också se filmer eller serier. Försök se många videor på svenska. Det är roligt och du lär dig mycket. En av de bästa övningarna är att tala med andra. Jag hade en vän som talade bra svenska. Vi pratade varje dag. Jag gjorde många fel, men hon var tålmodig och hjälpte mig. Så lärde jag mig nya ord. Om du inte har vänner kan du hitta partner online. Det finns många appar för språkutbyte. Att tala gör dig säkrare. Var inte rädd för fel. Varje gång du talar gör du framsteg. Tålamod är viktigt. Jag var ofta frustrerad för att jag lärde långsamt.
Men jag förstod att lärande tar tid. Varje litet steg räknas. Ibland påminde jag mig, fel är okej. Jag sa till mig själv att fortsätta långsamt men säkert. Med en ordbok lärde jag mig många nya ord. Jag bar en liten ordbok med mig. När jag hörde ett nytt ord slog jag upp det. Det hjälpte mig mycket. Ordböcker är vänner i lärandet. De hjälper dig att förstå ord bättre. Även spel gör lärande lättare. Jag spelade ofta ordspel med vänner. Det var roligt och hjälpte mig att lära. Spel gör lärandet roligt. Även att tänka på svenska är bra. I början översatte jag allt. Det var svårt och långsamt. Sen började jag tänka direkt på svenska. Det hjälpte mig mycket. Sätt upp små mål. Till exempel 10 nya ord per vecka. Varje mål gör dig stolt. Det visar att du gör framsteg. Kontrollera vad du har lärt dig. Upprepning är viktigt. Läs dina anteckningar igen. Hör berättelser igen. Så minns du bättre. Var positiv. Lärande är ibland svårt, men var positiv. Tro på dig själv. Kom ihåg att fel är normala. De är dina lärare. Varje fel tar dig vidare. Njut av resan. Lärande är en fin upplevelse. Gläds åt små framgångar. Njut av nya ord, berättelser och samtal. Omge dig med svenska. Lyssna på musik, se serier och läs texter. Ju mer du omger dig med svenska, desto snabbare lär du dig. Försök alltså omge dig med svenska. Ändra inställningarna på din telefon. Lyssna på poddar på svenska eller läs böcker. Varje gång du ser eller hör svenska hjälper det dig att göra framsteg. Upprepning är nyckeln till minnet. Om du ofta upprepar ord minns du dem lättare. Förr sade jag nya ord högt tills de blev en del av mitt ordförråd. Jag sade dem flera gånger om dagen. Så lärde jag mig ord och grammatik. Var inte rädd att upprepa samma sak många gånger. I början känns det tråkigt, men senare hjälper det mycket. Ju oftare du upprepar, desto lättare blir det. Gör upprepning till en del av din rutin. Kontrollera regelbundet ord och meningar. Säg dem högt. Upprepning ger dig säkerhet och hjälper dig att minnas. Viktigt är också en fast rutin. Försök lära lite varje dag. Det är bättre att öva 20 minuter om dagen än många timmar en gång i veckan. Så gör du snabbare framsteg. Vissa dagar är långa, andra korta, men varje dag räknas. Regelbundenhet är viktigt. Fira dina framsteg när du lär dig svenska. Fira när du lär dig ett nytt ord, läser en bok eller har ditt första samtal. Ta en stund för glädje. Det motiverar dig att fortsätta. Jag belönade mig ofta när jag nådde ett mål. Ibland åt jag en dessert eller såg en film på svenska. Viktigt var inte själva belöningen utan att se min ansträngning. Så fira både små och stora mål. Det gör dig glad och motiverad. Var nyfiken och använd svenska på nya sätt. Nyfikenhet gör lärandet spännande. Jag frågade ofta om betydelsen av ord i sånger eller böcker. Jag ställde frågor och använde orden i samtal. Så blev lärandet roligt. Var nyfiken, ställ frågor. Se videor, fråga vänner eller sök online. Ju fler frågor du ställer, desto mer lär du dig. Använd många metoder. Läs, skriv, lyssna på musik eller tala. Jag skrev korta berättelser eller sjöng mina favoritsånger. Olika vägar hjälper vid lärande. Att tala övar uttalet. Att skriva övar grammatiken. Att lyssna tränar förståelsen. Använd svenska i vardagen. Läs recept, skriv inköpslistor eller sjung i duschen.
Lär dig steg för steg. Fokusera på små mål. Idag 5 ord, imorgon meningar. Små steg gör lärandet lättare. Jag fokuserade ofta bara på läsning eller bara på tal. Det gjorde lärandet enklare och mer ordnat. Belöna dig vid varje mål. Det räcker med en promenad eller en liten paus. Dessa belöningar motiverar dig. När jag lärde mig mina första 50 ord firade jag med musik och mat. Det var roligt och gav kraft att fortsätta. Gör lärandet trevligt. Se svenska filmer eller lyssna på poddar. De visar språket i vardagen. Det känns inte som arbete. Jag älskade svenska serier och komedier. De visade mig kultur, skämt och känslor. Även poddar är bra. Du kan lyssna överallt. Välj ämnen du gillar. Även kreativa uppgifter hjälper. Skriv en berättelse eller en dikt. Spela upp en scen från en film. Jag skrev ofta små texter om min dag. Det var roligt och hjälpte mig att lära. Upptäck nya vägar. Gör svenska studier till ett äventyr, inte en plikt. Kom ihåg att varje steg räknas. Varje nytt ord är som ett frö. Varje mening är som en blomma. Med tålamod växer din kunskap. Ibland känns det långsamt och det är normalt. Lärande tar tid. Ha tålamod. Lita på processen. Fira små framgångar. De visar att du går framåt. Om något är för svårt, gå tillbaka till grunderna. Det stärker din kunskap. Jag gjorde det ofta och det hjälpte mig mycket. Håll dig motiverad och tro på dig själv. Med nyfikenhet, tålamod och arbete kommer du att lära dig svenska. Njut av resan, klara utmaningarna och fira dina framsteg. Låt oss fortsätta, växa och upptäcka tillsammans att svenska studier kan vara en vacker och givande upplevelse.